Du ska få berätta nu om din fobi för alltså hundar. Ja, alltså så här, allt hände ju när jag var liten, när jag var på besök i Polen hos min mormor och jag skulle gå upp för trapporna. Hon bor i ett sånt höghus, hon bor på 8:e våningen och jag skulle springa upp trapporna. Och då var det en schäfer som hoppade på mig. Och jag var 6 år gammal. Sen dess liksom har jag försökt att liksom undvika hundar, och varje gång jag ser så känner jag liksom att en hund ska attackera mig. Så det har gått så många år, så har jag bara undvikit liksom. Går det en hund på gatan så kan jag alltså på riktigt gå på andra sidan gatan bara för att undvika det. Så det, jag blir ledsen, för att jag vet att hundar är ju alltså skapade för att vara människans bästa kompis. Och det är det som gör så ont. Jag fattar inte liksom varför jag, alltså varför det, alltså det är så obehagligt bara jag tänker på en hund eller när jag ser på en hund. Hundvalpar då? Vad känner du? Alltså det är samma sak. Jag tycker att de är gulliga och söta. Men jag skulle inte kunna liksom, alltså, inte klappa, det är så här, max, alltså så här, det ska vara så här 2 meter alltså avstånd. Jäklar. Ja, det bara dunkar i hela hjärtat och jag börjar svettas, och det är sjukt alltså, det är jättekonstigt. Och det har påverkat liksom, många av mina kompisar har ju hundar, så du vet, man har ju blivit begränsad också, att man inte kan gå hem, man kan inte göra olika saker, så det är jobbigt. Men jag är jätteallergisk också, så jag kan inte bota av den här rädslan heller. Nej. Så det är min största fobi. Jag förstår det. Ja, jobbigt. Jag pratade ju innan om att